Utvecklingscentrum Göteborg. En del av den pipeline inom rättsvårdande myndigheter som vi medborgare, målsägande och brottsoffer sätter vårt förtroende till att eventuella felaktigheter här och på detta ställe kommer att justeras. I detta avsnitt så ska vi fortsätta att belysa vad som hände gällande de tidigare avsnitten om mordet på Ingmar och Ulrich samt begäran om omprövning gällande mordet på Ulf Oskarsson med flera. Först och främst så ska jag gå igenom vad som har skett på UC, Utvecklingscentrum, dit ärendet skickades. Jag ska då gå igenom nu vad som hände med den här berömda CD:n, eller DVD:n rättare sagt, som, ja, ni vet, först hade hämtats av polisen och sedan lämnats en dag och sedan så kom den ett par dagar senare och blev inregistrerad och sedan så registrerades den in ytterligare ett par dagar. Allt detta skedde hos Södra åklagarkammaren. Det var en skandal och det är många tittare som har reagerat på detta. Så vi ska fortsätta. Vi ska göra som så att jag ska återge det första samtalet jag hade med en åklagare på Utvecklingscentrum lite kort. Därefter ska vi gå in och lyssna på vad hon säger när jag pratar med henne. I det andra samtalet, och jag kommer även som vanligt att bryta in och berätta och kommentera. Då börjar vi med det första samtalet. Efter att DVD:n som sagt hade försvunnit och inte blivit inregistrerad på Södra åklagarkammaren på åtskilliga dagar, för den hade varit iväg på den så kallade viruskontrollen, så skickas ärendet vidare ner till Utvecklingscentrum. Detta efter att åklagaren i Stockholm inte hade tittat igenom de här DVD-filerna, videofilmerna, som bröt sönder åklagarmyndighetens ståndpunkt och grunder samt det intyg ifrån Rättsmedicinalverket som de stödjer sig på och påstår är korrekt att Ulf Oskarsson avled av en hjärtinfarkt. Jag hade alltså sammanställt en beviskedja i form av DVD. För att om man inte orkar läsa så orkar man i vart fall titta på DVD. Det var ju då ett fatalt misstag eftersom åklagaren valde att inte titta på DVD. Han väljer istället att göra en övergripande besiktning av vad hans tidigare åklagarkollegor har kommit fram till. Problemet är ju fortfarande detta att de åklagarkollegorna har inte haft allt material till handa. Men det bryr sig inte åklagaren om. Jag poängterade detta klart och tydligt i min skrivelse och där jag förklarade att det var korrumperade poliser involverade som har dolt mordet på Ulf Oskarsson med flera. Jag visade även på en jävsituation mellan olika åklagare och jag visade även med mail samt ljudfiler hur det har felaktigt upprättats ett yttrande som är felaktigt i sak. Det är även som så att det innehåller osanningar. Och det betyder enligt min bedömning att det är ett osant intygande. Detta tog inte åklagaren hänsyn till. Han läste materialet och vad åklagaren på Södra åklagarkammaren då skulle gjort var givetvis att öppna förundersökningen och göra om och göra rätt. Men istället så väljer han att skydda sina kollegor och låtsas som att det bara regnar. Så han skickar då ner ärendet till Utvecklingscentrum. Och på Utvecklingscentrum som fick det här så är egentligen handläggningstiderna flera månader. Men just i det här fallet, eftersom det gäller då korrumperade poliser, så var det menat att det skulle avgöras på en vecka, 10 dagar. Det hade jag ingen aning om. Jag visste inte ens att det hade skickats till Utvecklingscentrum för jag kontaktade åklagaren. Fort som bara den stoppade jag detta genom att begära att jag ville inkomma med en komplettering. Det betyder att de då inte kan handlägga ärendet. För det hade, meningen var ju då som sagt att det skulle handläggas per omgående. Så pass under mattan och direkt upp till riksåklagaren. Och när ett ärende hamnar hos riksåklagaren så stänger han ärendet automatiskt eftersom högre åklagare har tittat på det. Och då har hela kedjan brustit. Men det ser ut som om alla har gjort rätt. Men det kände inte jag för.
för jag kan hur tågordningen går, så jag stoppade detta. Jag kontaktade då den handläggare på utvecklingscentrum, en trevlig tjej, extremt stressad när vi pratade, och jag förstår ju det, ingen vill ju ha ett sånt här ärende serverat i knät. Men när jag gick igenom ärendet med henne så ställde jag ett antal frågor som jag ansåg var berättigade. Frågorna var följande. Går det att spela in på något sätt ljud eller audio så man ser hela presentationen för att kunna använda i en eventuell stämningsprocess om det anses att det presenteras felaktigt eller på något sätt man vill kunna garantera rättssäkerheten? Svaret var då nej, ingenting spelas in. Nästa fråga var ju då givetvis, hur kan jag då som målsägande bli garanterad att det presenteras korrekt material? För det är ju bara den föredragande som gör den bedömningen. Och det var ju huvudet på spiken, det är alltså den föredragande som väljer vilket material som ska presenteras. Men om den föredragande även inte har allt material till handa, det vill säga de här 22 ljudfilerna från ärendet 2018 plus andra ljudfiler och skottlossningar som bevisligen har undandragits åklagarna på södra åklagarkammaren och som bevisligen då även har undandragits åklagare på utvecklingscentrum, då blir ju de åklagarna vilseledda och har inte de rätta dokumenten och de rätta underlagen. När jag berättade och förklarade detta så var det lite som att det här får, ja, vi har det materialet vi har och det materialet är det som gäller. Min frågeställning var ju då fortfarande att hur kan jag då bli garanterad om du inte har, som föredragande åklagare, inte har rätt material? Då föredrar ju du fel information till beslutsfattaren. Och varför är det inte två stycken som ska ta beslut? Det korrekta hade ju varit att det är en föredragande och två stycken som tar, högre åklagare som tar beslut. Nu är det bara en åklagare och en föredragare. Det här betyder att den som får uppgifterna föredragna och tar beslut har ryggen fri och säger jag gick igenom materialet. Men om det korrekta materialet inte presenteras till den som ska ta beslut, dels för att det är undandraget eller dels för att det inte är begripet eller felaktigt presenterat, då har den högre åklagaren ryggen fri och då kan riksåklagaren omedelbart stänga ärendet utan att ens gå igenom det. Och jag vet det för att jag har pratat med riksåklagare och de skriver av 25-30 ärenden per dag utan att ens titta på dem för att en högre åklagare har tittat på det. Här har vi alltså ett brott i kedjan som är oerhört. För det betyder, ska den här föredragande åklagaren riskera sin karriär genom att sänka sina kollegor uppe i Stockholm eller från andra delar av landet när de ärendena kommer? Eller ska hon kunna föra fram det här på korrekt sätt? Och om hon ska kunna föra fram det här på korrekt sätt så måste hon ändå ha korrekt grundmaterial. Vi gick igenom och jag efterfrågade också, kan jag få den här DVD:n, en kopia på den som blev tillskickad, för den var på vift upp i Stockholm. Och det fick jag inte, jag skulle vända mig till polisen. Hon ville absolut inte att jag skulle få en kopia. Sent omsider så kom vi fram till att jag skulle kontakta henne en vecka senare för att se vad det var för material hon hade fått. Och det är nu vi kommer in i samtalet och vi diskuterar vad för material hon har erhållit. Jag vill att ni tittare uppmärksammar den snabba talsekvenserna som sker, stressen och att det påstås att allt material är komplett. Men jag bryter ner det här i samtalet och visar att så inte är fallet. Ni kommer själva få höra. Jag tänkte, om jag frågar, läggs mer botten på vad den andra åklagaren har gjort? Eller läggs merparten vid bedömningen på vad den andra åklagaren hur han har handlagt ärendet, eller läggs merparten på de bevis som jag skickar in, så att säga?
Ja, alltså det vi ska pröva det är ju om de tidigare besluten ska ändras eller inte. Så fokus blir att titta på den utredningen som finns i ärendet. Fokus blir att titta på den utredningen som finns i ärendet. Ja, men den utredningen är felaktig. Jag har förklarat detta. Jag har brytit ner det i en DVD som åklagaren inte vill kännas vid uppe i Stockholm. Jag har skrivit 13 sidor där jag har brutit ner både skriftligen och genom DVD. Ändå valde åklagaren på södra åklagarkammaren att inte ta till sig den informationen. Varför ska UC ta till sig den informationen då? Ja, men den utredningen är ju då, den är ju då felaktig och inte adekvat. Och det är ju det jag hittar. Så det är det du skriver in. Ja, då kanske jag måste på ett enkelt sida förtydliga det bara på en skrivelse med riktlinjer och stödpunkter att vad som inte har gjorts korrekt. För sen så är ju materialet jag skickar in förklarar ju det så att säga. Men så att man har en kärnpunkt, vad är huvudpunkten? Ja, nej, men du är fri att komma in med vad du vill. Jag uppfattade väl som att det framgår av din begäran om överprövning, vad du säger. Absolut, det är bara det att det här jag skickade in till Jan Tyner, den senaste skrivelsen. Det är en ganska lång skrivelse, men det är ju en förklaring till allting. Och då frågar jag dig, är det någon som läser den med den här genomgången? Eller läser du den eller den som drar det här vid genomgången? Och hur ska jag veta det, att det är... Begäran om överprövning, det läses ju igenom. Av vem? Av den som tar beslutet eller den som föredrar? Den som föredrar ärendet. Den läser igenom mitt material? Ja. Okay. Det är ju så att säga grunden för begäran. Så den måste man ju ha klart för sig vad det är du anser det har blivit fel. Liksom. Absolut. Jag ska titta här nu på den andra skivan då. För där var det ganska mycket material. Inlämnade ljudfiler. Här ligger det liksom i flera mappar. Det är någon mapp som heter SOS-samtal och så heter de Track 1, 2, 3, ja, flera stycken som heter 3, en som heter Track jag tog ut pengar, Track 3 misshandel och så det här mot Ulf Oskarsson slår mig i godkännande fläkter och Oskarsson. Det är liksom lite... Här hör man hur tjejen jag pratar med, handläggaren, scrollar. Det är alltså som så att ljudfilerna ligger nu alltså i polisens datasystem. Den kopia på de här ljudfilerna som jag begärde från åklagarmyndigheten hösten 22 som jag gått igenom tidigare och de kopiorna jag erhöll var av extremt sämre sonisk kvalitet. De var värdelösa och svårt att höra. Det var inte det jag hade skickat in i vart fall. Jag kände inte igen den här kvaliteten. Nu ligger de uppenbarligen i åklagarmyndighetens datorer och inte på en extern CD- och DVD-skiva. Så jag vet inte vad som har hänt däremellan. Men poängen här är fortfarande att det saknas CD, det saknas över 20 ljudfiler. Det saknas CDs och det saknas över 20 ljudfiler. Det är alltså som så att polisen har tagit de här ströfilerna som inskickats genom åren och komprimerat dem och påstått att de hör samman under ärende 2018. När det under ärende 2018 inskickades över 20 ljudfiler av bra kvalitet, eller blandad kvalitet, men de flesta stöder brott. De ljudfilerna är borta. Ja, det har skrivits ett anteckningar, men de heter Track 1, 2, 3 och så vidare. Och i de här mapparna ligger det flera olika ljudfiler. Och jag kände, det var några som du läste där som jag inte kände igen. Samtal med NSC, demo, FSS. Och jag har skickat in. Ja, jag tänkte jag skulle skära ner det här lite grann nämligen och komprimera det här. Ja, men jag tänker det bästa är väl egentligen eftersom för allt material som finns här nu kommer vi ju gå igenom. Så att egentligen så att om du bara komprimerar så det ska du inte göra för att underlätta för oss så att säga, för det, då behöver vi bara titta på det också, utan det som är det viktiga är väl att du kommer in med
det som vi hittills inte har. Just precis. Och då tänkte jag fråga dig, har du en broschyr om frekvensseparering? Jag har inte tittat på materialet i detalj. Nej, det ska vara en PDF. Har du gått in med? En PDF ska det vara, där det står frekvensseparering. På någon av de här skivorna menar du? Ja, eller i materialet där, frekvensseparering, så ska det vara en liten folder. Eller det kanske har blivit inskannat. Ja, men är det någonting som du skickar in i samband med begäran om överträdelse? Ja, precis. Det gjorde jag hösten 22 då i ärendet med Thomas Malmenby. Okej, vi ska se om jag snart kan hitta det. För det förklarar nämligen hur jag får fram de här ljudfilerna och sedan... Ja, men jag känner igen att jag har skrivit något om det, men jag måste kolla det här i detalj. Men jag ska se ut det där. Genomlyssnas ljudfiler eller går föredragaren och lyssnar igenom dem och spelar inte upp dem för den som ska besluta? Eller ni spelar... Det är lite olika. Ibland spelar man upp och ibland kan man liksom föredra muntligt, sammanfatta vad som framkommer. Ska se här. Vad har ni för uppspelningsutrustning? Är det bara en bärbar dator och ett par hörlurar? Ja, precis. Det är det. Är det märket Jabra? Ja, precis. Det stämmer. Det står det här på min högtalare. Det är riktigt. Okej. Alltså det är ju som sagt, det ligger i många olika dokument. Jag kan spontant inte hitta det i det här. Men det kan finnas här. Som sagt, det är ganska mycket material. Jo, det är det. Och det är därför jag tänkte... Det här är egentligen material som jag ska ha fått chansen att gå igenom med en utredare så att de förstår hela bakgrunden. För det är ju så att allt det här visar ju motiven sammanlagt. Men om vi fortfarande har det här felaktiga yttrandet från Rättsmedicinalverket så måste man ju göra om och göra rätt. Och det har ju varit fel när det upprättades. Så man har inte tagit hänsyn till andra. Och det är ju det som är riktlinjerna. Och då känner jag nu... Jag pratar med dig att det är enkelt att jag stolpar upp essensen och kärnan i min omprövning att vad som har gjort. Och sen så har du ju då resterande material som styrker det. Samtidigt är det ju då ljudfiler på SOS-samtalet. Men om du säger så här att den som ska gå igenom materialet kanske inte föredrar eller spelar upp för den som ska ta beslutet. Jag menar, då missar man ju en väsentlig del. Jag menar, skickar jag in skottlossning där smäller och säger att de skjuter en person i halsen, då får man ju inte undanhålla det. Ingenting kommer undanhållas. Jag svarade på din fråga lite mer generellt innan. Det beror på, i vissa fall så får vi i ärenden där material på CD-skivar kan jag sammanfatta i en mening att jag hör det här och jag hör inte det här. De kan sammanfatta, jag hör det här och jag hör inte det här. Det är märkligt att de 20 ljudfilerna som bevisligen styrker brott och den merparten är av bra kvalitet saknas. Medan det har sammanfattats ljudfiler som är av dålig kvalitet och lyfts ut från CD:n. Det är klart att de inte kommer höra det. De bra ljudfilerna med skottlossning som jag gått igenom i tidigare program har ju bevisligen undandragits åklagare. Flertal åklagare. Detta är ingen slump eller olycka arbete. Detta är uppsåtligt för att påverka åklagare att ta fel beslut. Är det liksom, och av det jag har skummat i ditt ärende så har jag förstått att det är av ganska stor betydelse för din begäran om överprövning. Och i ett sånt fall kan det naturligtvis vara så att man spelar upp ljudfiler för att beslutsfattaren ska kunna ta ett korrekt beslut. För det är så absolut. För att åklagaren och polismyndigheten, de blev ju blockerade 2018 från att spela upp eller från att gå igenom ljudfilerna vissa poliser. Och det tog jag med i mejlkonversationen här som vi gick igenom i bilagorna förra gången. På senaste om omprövning. Och där har ju klart i svart på vitt från en utredare att åklagaren instruerade att de inte skulle avlyssna de här dokumenten eller ljudfilerna och gå igenom ytterligare dokument. Och jag menar, det är ju felaktigt. Så allting
härrör ju till 2018 också. Och då tänkte jag fråga dig, vad har du fått in gällande 2018 ärendet? För det verkar ganska rätt informationen ifrån det senaste och 2020. Men 2018, vad har du fått in därifrån? Har du fått in ljudfiler därifrån? Det här som vi gick igenom precis den CD-skivan, det är 18 ärendet. Det är K-nummer 18 på det. Kan du se vilka ljudfiler som är där? Det var ju det vi gick igenom precis där. Nej, det var inte de ljudfilerna. Ja, men det jag läste upp med track 1, 2, 3 och så vidare. Det var den på den andra CD-skivan. Nej. Jo, det var det. Här sitter föredragande åklagaren och försöker övertyga mig om att de ljudfilerna hon just läste upp, track 1, track 2 etc., var det kompletta materialet från 2018. Det stämmer inte, det saknas över 22 stycken ljudfiler. Hon försöker alltså övertyga mig här och säga att ja, det är komplett material. För att senare i hela kedjan alla åklagare kunna säga att vi har tagit del av komplett material och vi har tagit del av utredningen. Problemet är ju att det är undandraget material, så utredningen är inte komplett och det har varit felaktig information. Här försöker jag så åklagaren övertyga mig om att det är korrekt ljudfiler. Jag vet att det saknas ljudfiler och det är de här ljudfilerna som har undandragits och styrker brott. Här ska då materialet påstås vara komplett, vilket är fel. Ja, jo, det säger det där, men jag vet att det inte tillhör ärendet 2018, för det saknas 20 ljudfiler. Jag skickade in det. Om du tittar i komplettering i det jag skickade in i begäran om omprövning med bilagorna. Om du tittar på bilagorna och så tittar du på bilaga nummer 4C. Bilaga 4C. Ja, jag ska scrolla det för det ligger i samma dokument. Ja, okej. Ja, ni har lagt ordning det i pdf då. Så att... Ja, precis. Vi ska se. 4A, 4B, 4C, det var den allra sista där, ja. Precis, så där är en lista. Den börjar med en ljudfil som heter 1LSR1, 56 decibel. Och så slutar den med samtal med Ingmar på nummer 26 och 7, nummer 27 en video om mordförsöket. Ja, och sedan står det bild 2 och där är ytterligare bilder. Det hängde, kom inte med här, det är förstärkta bilder. Alla de här ljudfilerna, de har inte du nu, det hör jag. Du har inte de här. Nej, det har jag inte. Det är helt riktigt. Nej, precis. Och det är de ljudfilerna som felaktigt hindrades polisen att avlyssna med åklagaren. Okay. Och det var det jag har gått igenom i ärendet i senaste omprövan här, så att man... Just det. Och det är de ljudfilerna, det framgår inte av de här fyra ljudfilerna som du hade skickat in. Det är de... Nej, och det är inte det materialet du har fått, utan de ljudfilerna är alltså borta och då är ärendet 2018 inte komplett, så att säga. Nej, men är det ljudfiler som du har eller är det... Som sagt, jag försöker bara komma fram till att vi måste få in allt material så att vi kan pröva ärendet. Och precis, det är ju som ni ska ha. Det ska ligga i arkivet hos polisen. De finns inte. Jag fråga dig, vad har de tagit vägen? Vet du det? Som du förstår så kan ju inte jag svara på det. Utan jag har fått in allt material som ska finnas i ärendet. Och det var de jag läste upp för dig och de stämmer ju inte med namngivningen överens med det som jag har. Nej. Sen vad de har tagit vägen, det vet inte jag. Men det skriver du väl säkert något om här i din. Vad de har tagit vägen vet inte jag, men du skickar väl en liten skrivelse om det. Men vänta nu lite grann, bara en liten smula här. Det är allvarligt att det försvinner över 20 ljudfiler som styrker brott och korrupta poliser och namn på politiker. De kan ju inte bara försvinna. Åklagarens huvudpoäng här skulle ju vara att vänta lite. Nu får ju jag ta och vända upp och ner på polismyndigheten och hitta de här ljudfilerna. De ska ju fram, annars ska ju en brottsanmälan upprättas. Det är inget tal om det med den här åklagaren. Hon försöker snarare släta över det här så fort hon kan. Och det här är ju helt vedvärdigt. Det saknas alltså, det har alltså undandragits ljudfiler. Det försvinner ljudfiler. Det här är ett oerhört grovt brott enligt min bedömning. Det får inte försvinna 20 ljudfiler. Och andra ljudfiler också, vilket jag visat genom min tidigare program.
Var har de tagit vägen? Det är ju kärnpunkten att utreda det nu. Begäran om överprövning. Det står ju här att de inte har ingått i materialet. Nej, precis. Och då är det som så att redan där är ju det senaste beslutet hösten 22 felaktigt. Och det senaste beslutet nu i juni av Jan Tydner är felaktigt. För de har ju oavsett inte gått igenom material. Och höstas med Thomas Malmenby så har ju han inte gått igenom materialet. Så han har alltså påstått att han har gått igenom allt material. Men det har varit över 20 ljudfiler och annat material som saknas. Så redan där, det beslutet felaktigt i sak, om man säger så. Mm. Du begriper att det är... Och därför vill ju inte jag att du säger, ja han har haft allt material. När, som föredragande, när jag nu visar att han verkligen inte har haft allt material. För att det har inte kommit honom till handa. Och då får man ju fråga, varför har inte polisen skickat alla de här ljudfilerna? Och då säger jag till dig att jo, för mitt material visar på att det är korrumperade poliser där ute. Och det är det som är huvudpoängen också som jag måste försöka få fram. Och att det saknas material, så det här är ju inte bra att det saknas 20 ljudfiler där det är skottlossningar, mord och folk skjuts. Och det är illa att åklagaren låste utredare från att ens gå igenom det här. Och det är illa för att det föreligger en jävsituation. För den åklagare som jobbade på sitt åklagarkammare känner en av de politikerna och de här poliserna som var i villan när min far blev mördad. Så det föreligger alltså en jävsituation. Och det är det jag åberopar också. Mm. Precis. Men som sagt, vi har fått in allt det som enligt polisen finns i det ärendet. Något annat kan inte jag göra. Sen ser jag att du har skrivit i din begäran och överprövning att du menar att det är material då som har undanhållits på något sätt, att det inte finns kvar längre, och då kommer vi ta hänsyn till det. Men vi kan inte så att säga att jag kan inte få fram några filmer eller filer som inte finns. Nej, det förstår jag också. Men jag tror att jag gör din invändning. Absolut. Och nu har ju vi styrkt att det verkligen saknas. Så nu har jag ju grund för min omprövan. Och det här bryter ju ner de tidigare åklagarnas beslut. För de är ju felaktiga i sak. De har inte haft material, men de har skrivit att de har haft allt material. Och så vem som är skurken här? Ja, ni har ju inte fått material och beslutet är ju felaktigt. Va? Så enkelt är det. Vi diskuterar sedan vidare gällande när det kompletterande materialet ska inkomma. Jag begriper ju nu att jag kan ju inte låta Utvecklingscentrum avlyssna de här soniskt dåliga ljudfilerna som polisen har lagt samman och påstås komma från ärendet 2018, när det egentligen är ströfiler som har inskickats genom åren, och de riktiga bra ljudfilerna är undandragna och borta, som ingen vill anmäla eller leta efter. Det betyder då att jag måste lägga om de här ljudfilerna, och det tar ju tid. Och klagaren här har ju då semester och kommer tillbaka i mitten av augusti. Men de ville jättegärna avgöra ärendet innan, och det förstår jag också att de vill sopa det här under mattan. För jag har ju just nu styrkt att det saknas ljudfiler och att det har begåtts oerhörda misstag genom åklagarmyndigheten. Och därför vill de ju gärna stänga ärendet så fort som möjligt. Även fast tjejen här låter bra, som att de vill göra det rätta. Jag tror inget illa om henne. Jag tror hon har en enorm press på sig. Man hör det hur hon pratar. Hon vill ju inte bli den som halshugger sina kollegor. Det är så jag ser det. Så jag avvaktar och skickar ett mejl istället. Jag säger att jag är nöjd med dig. Och vi tar det här när du kommer tillbaka i augusti efter semestern. Dels för att jag måste få ihop materialet på ett korrekt sätt. Ljudfilerna då, så att säga. De ljudfilerna som jag kommer att åberopa. Jag kommer då skära bort andra ljudfiler och åberopa de bra ljudfilerna. Det är då underförstått om min plan här. Och då så meddelar jag även i mejl att det är dessutom viktigt för mig att jag går ut till mina tittare. Att alla tittare hör skottlossningar, våldsdåd och skrik. Så att de själva kan bilda sig en uppfattning. Och att de hör att, och då är ju det viktigt när åklagaren ska avlyssna om hon inte hör när tusentals av mina tittare har hört. Det tog en extremt kort tid. Jag vet inte exakt hur kort tid det har tagit. Jag har inte tittat, men jag tror det var inom någon timme eller så fick jag ett svar. Att då sattes en deadline, att jag bara hade 7 dagar på mig. That's it. Sen skulle de avgöra ärendet på de ljudfilerna som fanns och på det material som fanns.
Och det vill säga då det undermåliga materialet. Och det accepterar ju inte jag. Det betyder ju att om de kör med den taktiken när jag som målsägande ska givas adekvat tid att komplettera och det egentligen skulle tagit flera månader, då är de ju intresserade av att rada av det här. Så jag återkallade ärendet ifrån utvecklingscentrum och ska istället skicka ljudfiler tillbaka till åklagarmyndigheten för att de ska bli tvingade att gå igenom och avlyssna ljudfiler. Och i samband med detta hade jag en vecka innan inskickat den första anmälan om mordet på Ingmar. En skottlossning som tusentals av er tittare har hört och tyckt att det är hemskt. Åtskilliga kommentarer alla har hört. Men den åklagaren, hon nedtecknade någonting annat i sitt beslut som är helt chockerande och uppseendeväckande. Och det kommer i nästa avsnitt. Ha det bäst så hörs vi med fortsättning av underlåtande att utreda Nackamorden.